När många människor samlas och uttrycker sin gemensamma vilja händer stora saker. Murar rivs, diktatorer faller, utvecklingen tar stora plötsliga språng och det finns ingenting som kan stå emot. Idag har vi kunskap och kompetens. Vi vet vad som har hänt, vad som händer och vad som kan komma att hända med vår planet. Framförallt vet vi vad som krävs för att vi ska kunna vända i tid. Vi i svenska folket måste gå samman och visa att vi tar miljöhotet på allvar. Vi vill agera nu och ta ansvar för dem som kommer efter oss. Vi har samma rätt att forma vår framtid som ekonomerna i Davos och politikerna i Bryssel. Under 3 dagar i juni kommer vi samla engagerade medborgare från hela landet för att gemensamt ta fram konkreta förslag till hur Sverige ska bli världens mest klimatsmarta land. Var med och skriv historia. Anmäl dig nu.